Bandy rullar ut Hjördis som sover i sin säng. Nu är operationen färdig och Hjördis ligger i sin säng igen. Syster Bandy kör henne till rummet där hon ska få vakna. Bandy kollar så att syretratten blåser frisk luft över Hjördis ansikte. Så kör han vidare. I korridoren svabbar Payette golvet med en mopp. Hon vänder på golvmoppen. Det blir som ett ansikte med långt hår. Hon låtsas att det är någon hon kan dansa med. Och så dansar de. Payette och hennes golvmoppskavaljer snurrar runt. Payette fnissar och flirtar. Men när Robban kör förbi med Hjördis blir Payette som vanligt igen. Hon hälsar på Robban och ser efter honom när han försvinner i korridoren med Hjördis.